Hej och hjärtligt välkomna. Peter S heter jag och idag så har jag faktiskt inte Hannes med mig utan Oliver. Ja, jag står här bakom. Ja. Gömmer mig. Oliver har ett stativ så det är inte lika skakigt som vanligt. Idag ska vi prata om iMac. Vi har här två hela iMacar, eller hur Oliver? Yes. Mm. Och om du inte hade vetat, hade du kunnat lista ut vem som är ny och vem som är gammal? Nej. Nej. Absolut inte. Och du är ju inte backanvändare heller. Nej, precis. Men det tror jag ingen hade kunnat göra. Bortsett från att en liten äldre modell då har det här gamla tangentbordet ju. Och faktiskt en batterilucka på musen. Hör och häpna. Ganska gammalt så. Och sen har vi ju nya tangentbordet. Ser ut så här. Och så är det laddningsbar mus. Och det är laddningsbar tangentbord också? Ja, det är det faktiskt ja. Såklart. Okej. Men den har ju fått väldigt mycket kritik för att man inte kan ladda musen samtidigt som man använder den. Det är ju jättedåligt faktiskt. Ja, det kan man ju säga. Jag vet inte, jag har inte laddat den. Det är ju det som är så roligt. Okej, okay, yeah. Det är inte som min spelmus som tar slut. Ja, det behöver man ju nästan ha inkopplad för att den ska fungera. Ja, yeah, men går det att koppla vanlig mus till? Ja. Ja, okej. Ja, absolut. Men när den här... Denna här som är gammal gick sönder så blev det lite av ett dilemma för vad skulle man köpa nytt. För att grejen är att den är från 2013. Ja. Så det är inte ens rutinaskärm på den. Den är mycket mer högupplöst här. Men när man köper någonting nytt så vill man ju att det ska vara... Att alla ska veta det. Klart. Ja, precis. Klart. Så där är ju största problemet med iMac idag. Om man ska köpa en stationär Mac så är det ju faktiskt iMac som gäller och ingenting annat. Mac Pro är jättegammal. Mm. Och ja, den är jättedyr. Mac Mini är gammal. Och inte så farligt dyr, men för det man får så är den ju ganska så underspesad. Så då är det ju iMacarna som gäller. Och jag var så nära på att köpa Mac, vänta på iMac Pro som kommer snart för att jag ville att den skulle vara grå då. Ja, men vad gör man inte? Alltså jag är nog ganska trött på den här formen. Den har varit med så länge. Ja. Innan så, om man ser den framifrån så har den till och med varit med ännu längre för att nu har vi de här lite smalare och tunnare varianterna. Men rakt framifrån så ser den exakt likadan ut som den gamla, tjocka. Ja, precis. Ja. Så, ja, nej, det är skratt. Man köper ju väldigt mycket det som är på insidan istället då. Ja. Och sen givetvis lite olika kontakter, nya här på baksidan. USB 3 finns med då. Vilket är USB-C för ni som kommer från Android-världen. Ja. Är det något? Ja, jag tror det. Ja. Så det får man ju med. Och sen så får man ju givetvis en betydligt snabbare dator. Anledningen att detta är dagens toppmodell. Mm. De säljs alltid tre olika varianter. Okay. Bra, bättre och ännu bättre. Och vilken av dem är det? Bäst. Så detta var, klickade i den bästa. Och då får man också det bästa grafikkortet. Och anledningen att jag gjorde det. Det var för att detta är typ det första av iMacen som har ett grafikkort som är liksom okej. Okay. Att det inte är någon... nedgraderad version som ska sitta i en bärbar dator. Så detta är väl ett hyfsat grafikkort. Så glad i hågen var jag så tryckte jag in den här för 30 000 då. Kostade det ju. Ja. Och sen så första jag gjorde var att installera Diablo. Ja. Och där kan man faktiskt dra upp allting bara på högsta. Allt högst. Och det flyttar på jättebra. Men hur är det med att kräva, alltså mer krävande? Ja, sen så installerade jag ju XCOM 2 då. Ja. Från Steam. Och hur gick det? Ja, där blev det inga. Där blev det faktiskt inget. Finns det möjlighet att uppgradera grafikkortet i? Nej. Det enda som man kan uppgradera här, det finns en lucka på baksidan, det är ROM-minnet. Okej, ja. Och det ska man göra såklart, från 8 till 16 eller ännu mer. Ja, definitivt. Man kan aldrig få för lite ROM-minne, eller för mycket. Ja. Alltid för lite ROM-minne. Men generellt sett så kan man säga att det är en jätte... det här är produkt och den används ju framförallt till att redigera de här filmerna med. Och då går det givetvis blixtsnabbt med Final Cut Pro. Men vill man ha en fantastisk speldator så är det såklart någonting annat man ska köpa. Yeah. Så är det ju. Klart. Vill man ha en iMac så som jag vill ha, som man också kan spela på. Mm. Då är det den här toppmodellen.
Men man ska inte förvänta sig att det blir absolut bäst på alla spel. Särskilt eftersom man kör på Macen. Om man installerar Windows på den och kör de optimerade drivrutiner som finns för grafikkortet, då går det betydligt bättre. Okay, men igen, det går ju absolut att byta och det går inte att uppgradera mer än RAM-minnet då. Och sen, jag tror att Apple skulle vinna väldigt, väldigt mycket på att släppa iMacarna i, ja, det är ju det här man ser i princip då, i samma färger som finns på MacBookarna. Det vill säga rymdgrå, roséguld är det ju, säger man ju. Okay. Så att den hade blivit lite så här rosa guldaktig så. Ja, okej. Okay. No. Och sen, min absolut favorit som inte finns, men som jag hoppas, är både iPhone, MacBook och iMac. Limegrön. Ja, fast i... liksom, det är faktiskt kul. I liksom vackert material och inte liksom någon så här plast-limegrön. Nej. Jag tror att man hade haft mycket att känna på det. Men annars så är det faktiskt en ganska trött produkt. Yeah. Det är det faktiskt. Den är snabb, den gör sitt jobb. Men gud vad tråkigt det är. Och trots att den här då är 5 år äldre så ser den exakt likadant ut. Ja, det är faktiskt tråkigt. Så Apple, jag hoppas verkligen att de får smak från på nya iMac Pro som är då rymdgrå. Yeah. Men att man släpper de här färgerna på allting annat. Ja, absolut. Så är det. Tack för att ni tittade. Tumma upp om ni gillade det. Skulle det vara så att ni vill se mer så prenumerera. Och tittar ni på det här via Facebook så måste ni faktiskt gå in på YouTube via länken som finns i beskrivningen för att börja prenumerera. På återseende. Hej då.